Mannen i dörren har ett par sandaler på fötterna. Ingen kan se hans ansikte bakom tomtemasken. Stora snöflingor yr in i entrén. Det blir alldeles tyst. Vem är det där? Viskar Maja till Lasse. Lasse skakar på huvudet. Det går inte att känna igen. Den maskerade mannen. Finns här några snälla barn? Frågar han med en pipig röst. Han bär på en säck och har ett par blåa badbyxor med gula kors på. Han upprepar sin fråga. Finns här några snälla barn? Jag är snäll, mumlar en flicka modigt bredvid Maja. Men fryser du inte?